Det här är historien om buktalardockan Otto. Jag som pratar, jag heter John Howdy och jag är trollkonstnär, jag är komiker och jag är också buktalare. Ut över den här publiken, va? Ja. Vad ser du för någonting? Idioter! Nej! Men hur blev jag det? Hur blev jag inspirerad? Låt oss dra tiden tillbaka, lång tid tillbaka, så får jag presentera för er Arne Ståhl. Född 1926 och gick bort 2004 ifrån Ursviken i Västerbotten, verkmästare till yrket. En trolleridåda blev början på en livslång kärlek till trollerikonsten. Med tiden blev Arne mycket flitig, anlitad och uppskattad underhållare, mestadels i Norr- och Västerbotten. I början under artistnamnet McLorix. Han hade lärt sig buktalleri via Kaffepetter, Kurt Randelli och buktaldockan Otto, Ankan Ludolf och apan Charlie var omtyckta av publiken. Men hur lärde jag känna Arne Ståhl? Jo, det här är min mamma och pappa. De umgicks väldigt mycket med Arne Ståhl och hans fru Dagmar. Och här är en bild på min mor och far och Arne Ståhl och den lilla killen i flugan. Ja, det är jag. Det bästa jag visste, det var när man åkte hem till Svänggatan i Ursviken hos Arne Ståhl och gick ner i hans trollerirum där det finns allehanda roliga saker. Här är jag och min mellansyster. Och där fick jag träffa en buktalardocka som hette Otto. Men vad hände med Otto efter att Arne gått bort? Ja, det var så att familjen, barnen till Arne Ståhl, tog hand om Otto. Till en dag när en väska dök upp hemma hos mig. Väskan. Ja, det låg faktiskt Otto. Förutom dockan så låg en hel del dokument från Arne Ståhls karriär. Det var manus. Det var olika reklam för Arne Ståhls show också. Det här är innan desktop publishing. Då fick man sitta och klippa och klistra själv för att kunna göra en liten folder. Mer manus. Och mer reklam. Anteckningsbok. Här har vi hela alfabetet för buktalleri. Liten setlist. Alltså vilken ordning man ska göra sin show. Och anteckningar. Visitkort. Kontrakt.
hel del bilder.